hälsa allihopa. Idag tänkte jag visa upp en liten ny modell. Och det är Black & Decker's Tigersåg i 18-bordsklassen. Den kommer i en sån här låda. Säljs precis som de flesta andra stora märken gör idag, att de säljer maskinen för sig naket utan batteri. Så att du måste ha laddare och batteri sen tidigare. Eller så får du köpa skruvdragare och så får du köpa till maskinen efterhand, så har du batteri och laddare. I den här paketen ingår det en instruktionsbok och ett blad. Tyvärr är det bara blad för att såga i trä med sig ut som en som medföljer här. Maskinen i sig känns ganska lätt och plastig. Har ett sånt här gummigrepp eller gummihandtag. Har en säkring, så du antingen säkrar du den, du går inte köra maskinen, tryck in knappen där, så går det att köra. Till skillnad från Biltemas maskin exempel, så hade den ett flexande grepp, så du trycker in knappen så går det att köra. Får du släpper den knappen så går den tillbaka ju på de modellerna. Så är det inte här. Utan de har precis som Milwaukee och Makita har att du har on-off kan man kalla det för. Det är ett hänglås på varje sida. Du ser symbolen hänglås. När den är låst. När den är låst. När den inte är låst. Här har du ingång för ventilationshål. Sitter här vid på sidorna. Snabbfäste. Precis som alla nya maskiner idag har. Att du kan snabbt byta blad utan att behöva använda några verktyg. Sen har vi en annan grej här på denna. Att den har precis som på Biltema hade den. Att den har ingen rörlig del. Att den här är fast. Däremot kan du vinkla den precis som på Biltemas maskin. Vilket jag tycker är ganska dåligt. För att det är kanon man kan välja in hur mycket man vill skära i. Om man har mindre material som är tunnare så kan du dra fram denna anläggningsytan här vid och bara skära på en liten bit. Det här gör ju att du inte kan reglera detta. Då snor det rätt mycket från bladet liksom. Du förlorar rätt mycket alltså skärmöjligheter. Du kan inte ändra den. Så den här den är inte bra på det sättet. Maskinen är väldigt plastig. Den väger inte mycket. Rätt lätt att få tag i batteri till vem med det Black & Decker. Det är ett stort märke. Så vi ska provköra den här maskinen. Vi ska se vad den går för. Om det är någonting att ha. Maskinen löst kostar cirka 750 spänn. Att köpa. Så det är inga dyra pengar om du har Black & Decker maskinen sedan tidigare. Nu är bara fråga, är det någonting att ha? Det vet ja. Det är vi. Ja, vi tar på blad på denna. Batteriet i. Här har ni en tjock stolpe i tryckimpregnerad. Jag ska prova kapa med denna i denna här så. Nu ska vi se vad maskinen klarar av. Nu har han frisäkrad här.
Ja, maskinen kapar ju väldigt fint, det gör den faktiskt. Det är rätt synd bara att de bara har träblad medföljande, så vi provar att kapa en gång till. Ja, vi vill kapa lite stålrör här. Kapa med denna. Alltså maskinen i sig är ganska bra. Det är inte så mycket att klaga på egentligen. Den gör sitt jobb gärna. Lite synd att inte ha någon indikator någonstans hur mycket batteri man har kvar. För det hade varit ganska uppskattande för att man kan se hur mycket batteri jag slukar. För det kan jag inte se nu. Den har inte heller någon lampa. Som de andra modellerna brukar ha. Det är en ganska plastig modell detta. Den känns väldigt billigt när man håller i den. Det är inte samma sak som att hålla i en Makita eller hålla i en Milwaukee, för att det är plastigt eller. Men den gör sitt jobb. Den kostar inte speciellt mycket att köpa. Och använder man tigersåg speciellt mycket så är det här ett jättebra köp. Black & Decker var en gång i tiden inte så bra, men de har blivit bättre med åren. Har de blivit. Och ja, det är inte så jävla mycket man kan säga egentligen. Den tar sig igenom både stålröret och igenom träet. Ganska lätt. Stålröret har lite problem med. Maskinen i sig ska göra 3000 slag i minuten. Precis som Milwaukee och de andra maskinerna gör. Skillnaden är egentligen att det här är mycket lättare. Den har inte lika bra kylning. Och den inte har inte lika robust skal. Sen märkte jag en sak till att fästet till slavfästet här, vi som går här. När man kör vibrerar den skakar. Och det kanske inte är så bra, men jag tror att den öppnar inte sig, det är bara att den liksom vibrerar i och med att den är ganska lös upp till spänt läge. Så den vibrerar rätt kraftigt. Maskinen säger vibrerar också, den har ingen vibrationsskydd. Milwaukees maskin eller Makitas skydd har en avlägsnande grej som gör att när du kör med den så fångar du upp rätt mycket av vibrationerna. Det gör inte denna, utan den vibrerar. Så gott och gott, det är en bra maskin för dig som inte håller på med det varje dag och använder tigersågen ofta. Den fungerar gott och väl till om du ska kapa någon gång ibland. Det är ingenting för en hantverkare. Men det funkar. Den här maskinen kommer delta i en större test sen. Där vi kommer testa den mycket, mycket hårdare. Tillsammans med ett x antal andra maskiner. Plus en tillverkare till som jag väntar in. Så får vi se hur den här står sig mot de andra. Men för att kosta 750 kronor i affären så är detta ett relativt bra köp för dig som inte använder den jätteofta. Tack så mycket för mig.